Rockdudes 39 presenteras av 70 Tons of Metal, vilket är en metal som går mellan Fort Lauderdale i USA, till Haiti och tillbaka. Och på scen så är det inte mindre än 60 band som kommer spela under fyra dagar. Och det är på fyra olika scener. Så det kommer bli sol, bad, metal och en himla massa roliga andra saker. Så bland annat kommer du kunna se band som Arch Enemy, Devil Driver, Testament, svenska band som Amaranth, Pain bland annat. Kolla in hela bandlistan på 70 Towns.com. Välkommen till Rockdance 9 och den här gången är det ytterligare ett avsnitt med mig och Ömer där vi sitter och pratar om lite olika ämnen. Den här gången så pratar vi om bland annat galor, radio, serier och sen en liten bit Av eh, vad som händer i Japan. Mycket intressanta diskussioner som du kan ta del av i detta program. Håll koll på Rockdudes via våra sociala medier som Facebook, Instagram, Twitter och Youtube. Sök på Rockdudespodden. Du kan följa Rockdudes via iTunes, eh, vår hemsida och på Spotify. All information finner du på rockdudes.se. Välkommen till eh, Rockdudes 39. Och eh, senast, eller förra avsnittet då satt vi och snackade en massa om USAs nya president och kryssningar och grejer. Vad har hänt sen dess egentligen i din värld? Ja, i, i, I min värld och i vår värld så har ju Trump eh, blivit president. <laughs> Just konstigt där. nog. Han, Hur gick det till? Ja det var inte så mycket folk där har man ju sett bilder Nej, alltså på Facebook. hans eh, första tal som president, det handlade mest om hans ego. Vilket var i princip mycket folk som dök upp på hans, eh, när han svär, eden. Vet du, vet du vad det första jag såg att han gjorde i sociala medier? Vet du vad det första jag såg att han gjorde när han Nej. skrev på? Byta sitt namn på Twitterkontot till President Trump. Jaha, ja, det var intressant. Ja, det är... Visste Ape du om att nu med är det inte han själv som skriver alla twitter utan han har en ghostwriter, vilket är känd för att sprida lögner. Den här ghostwritern nu vet jag inte vad han heter, jag har glömt bort namnet, men det här är officiella källor tydligen. Ja, jo men det är väl ganska vanligt bland kända figurer att de... Att inte... de ljuger? Nej, men att de har ghostwriters. Jo, till viss del, men... Sen var det någon annan media alltid som skrev typ att om han fortsätter ljuga så kan han sig inför krigsrätt. Ja, nu, nu är han president. Nu är så, han under lupp konstant. Ja, har han i varit hela tiden. Fake media, fake news. Det är är att kolla på CNN och Fox. För de rapporterar helt olika saker. Framförallt det här med typ hur många som faktiskt dök upp på hans äh, trohetseds... Äh, vad heter det? Ja, hans installations... Installationstal. Tal. Uh, Obama så var det mest folk uh, ever i princip och sen är det typ nästan halvtomt. Nu är det ju så ganska mycket folk på Vita huset och folk ska se hela spektaklet men det sjuka var det typ att de satte bildbevis från vänster till höger, två bilder då och jämförde med hur det var när Obama Höll sitt första där 2009 eller vad det nu var. Något sånt där. Och sen Obama, äh, Obama då och äh, Trump äh, 2017. Och då ser man ju svart och vitt liksom att det är, det är inte så mycket folk om man jämför med Obama. Men det sjuka är typ att presssekreterarna och Trump säger typ att det var den största Period mest folk. Det var en massa bullshit. Tror de att vi är helt jävla blåsta eller vad fan? Eller amerikaner är helt dumma i huvudet. I och för sig vissa är det för att de röstar fram Trump, men vad fan? Bildbevis ljuger liksom inte. Om nej, man inte Nej men de revisor. tror ju fortfarande att vi lever kvar i papperstidnings-eran liksom. Då kunde man ju blåsa upp saker och ting hur som helst för det ingen. kunde man inte kontrollera det. Alltså, sekundära bilder publiceras inte. På samma sätt då som nu. Så att, ja, han ställer till med jävelskap. det första dagen nu som president har ju liksom eh, skrivit avtal. Hand, handelsavtalet har ju försvunnit helt och hållet eh, mellan olika länder. Ja, Obamacare ska han väl ta bort? Ja det kan vi ju försöka. Det är kongressen, det tar lite längre tid om ja. det ens går. För att det är, man kan inte bara ta bort healthcare när man har liksom fixat det. Han, måste komma, han påstår sig ha någon annan plan för det där så då måste han väl ta fram och få den godkänd i kongressen innan han kan ta bort någonting. Och det går några roliga instagramklipp där han signerar ett avtal och sju olika män bakom honom och det är någon form av anti abortion lag. Jag har inte läst på tillräckligt mycket. Men jag tror... Ingen gayklubb alltså? Ja, jag, jag, men också, jag tror inte det är så typ att det är antiabortlag helt och hållet. Men det är någon form av jävla gråzon där. Vilket är ganska besatt med tanke på att kvinnor får ju själv bestämma över sin kropp om de vill föda eller inte föda. Eller om det är någon delstat eller om det ja, helt, helt bizarrt att det fortfarande 2017 kan i västvärlden eh, diskuteras I sådana former om att människor inte får bestämma över sin egen kropp. Oavsett alltså det, om det är kvinnor det här är, USA då, som har jättemånga olika kulturer och bakgrunder. Att det ens sig är helt sjukt. Men hur fan är det i Afrika eller i Syrien? Alltså, det måste vara ännu värre då. Alltså, lagar och regler. Och där finns det, för det första så finns det ju... Är det ju så, olikheten för hur sjukvård och allting runt omkring det hela är ju så himla olika. Var någonstans i Afrika det betyder. Ja, Obefintligt. Alltså, totalt sett är det obefintligt för en person som lever i en hydda någonstans ute i, i börsen. Liksom. Alltså, de, den typen av äh, levande finns ju inte i västvärlden på samma sätt. Äh, så att, nej. Det är, Men vi ska äh, nu vara glada över att vi bor här i Sverige. och... Äh... Det är bra att bo i ett mellanmjölksland ibland. Ja, jag gillar mellanmjölk. jag är äh, mer laktosfri. <laughs> <laughs> finns det ju laktosfri mjölk där också i och för sig. Ja. 1,5% eller 3% det är helt okej. Okay. Ja. Nej men vad har du gjort under tiden också då? Inte. Ja, vad har hänt under den här senaste veckan? Det är ju, jobb, jobb, jobb. Det är mycket, mycket jobb. Det har ju varit en hel del planering för den här kryssningen vi ska iväg på, 70 När vi spelar in det här så åker vi faktiskt om två dagar. Vi åker separata flyg mitt... Går sex på morgonen på lördagen. Um, det står på våran rider, vi får inte flyga samma flygplan. nej, nej det är som vanligt. <laughs> jävla loser är man. <laughs> alltså, nej, men det blir, vilket innebär att jag måste ta mig till Arlanda Tre på morgonen och så en konsert dagen innan. Så att jag kommer att köra en all night och sen bara sova på planet. Jag vet inte om det är så jävla hälsosamt men jag ställer ju i alla fall om tiden jag Du har flera ut. dagar på dig att komma till rätta där borta innan de kommer Jag ser kretsingen. fram emot 30 plusgrader, mig springer ut i shorts. Ölmage heller hänger ut... Nej. Hur <laughs> mycket ölmagsselfies? <laughs> mycket, mycket. Vad, vad ser du fram emot innan kryssningarna? Du, du har ju varit på kryssningar en gång innan och då åkte ni också flera dagar innan. Vad, vad hände då? Ja, vi var ju mest och bara chillade, typ kolla surroundings. Träffade ni folk beachen. som skulle med båten? Jättemycket folk som man inte känner, som är hårdrockare. Man, man hittar alltid någonting i parten framförallt musik. Alltså många det... svenska band. Vi är väldigt tacksamma att vi har så otroligt många bra band från lilla Sverige. Um, ja, det är vi... 6, 8, 9 stycken band från Sverige som kommer att spela på kryssningen. Uh, 15 band liknar Eller var det 15 till och ja, med svenska? Ja, det dubblar. Uh, mm. Så det är en ganska stor procentuell svenska band, vilket är rätt kul. Ja, då är det 25%. Men jag läste senast att vi är över 10 miljoner uh, spärren i Sveriges befolkning. Just det, den 10 miljon eh, personen föddes väl här i typ måndags eh, den här veckan. Det kändes som vi stod kvar på 9 miljoner eh, ett långt... Eh, ja det är ju det man har sagt och sen att det stampa. var 9,1-9,2 och så vidare det har man inte riktigt reflekterat över utan är väl när väl går över nästa helsteg. Vi behöver fler invånare, dels är det för att vi är så jävla avlångt land, alltså infrastrukturen det kostar så mycket pengar att ha koll på allting. Jag tänkte mest för eh, ja, men, tågen. Ja, alltså... Det helt inte, inte upprustat på flera år känns det som. Och det är alltid kaos. Och vi behöver snabbtåg och vi behöver eh, mer folk på landsorterna för att täcka gapet. Ja, alltså det är så intressant det där med hur, hur egentligen upphandlingar av nya tåg går till. För det är alltid problem med tågen när det blir kallt. Står inte det inskrivet i avtalet att för att ni ska få leverera tåg så måste de uppfylla de här kraven? det blir så förvånade. Det här är ett tips för alla som bor lite långt borta och pendlar som har strul med tåg. Alltså om det går lite längre än 30 minuter försening, tror jag det, så har man eller berättigat till att få tillbaka ersättning om man tar en taxi till sin destination. Värt ja, att tillägga att man bara sparar kvittona och skickar in. Framförallt Stockholms länstrafik. De har det så obönhörligt. Där det tror jag det är bara 20 minuter till och med. Ja. Eh, SI har ju också ersättningsmodeller. De har dock blivit lite försämrade med åren. Eh, förut, ja, säg en tre, fyra år sedan, fem eh, kanske till och med, när jag åkte, skulle åka ner till Skåne till ett par kompisar. Då var tåget, ja, om, säg en timme försenat. Eh, och då fick jag tillbaka hela biljetten mm. om jag valde att ta det i form av credit. Mm. Eh, vilket jag gjorde för jag skulle ändå åka någon resa till. Liksom. Så, så då fick man hela resan. Du har några tips, köp på det. Ja, två gånger för en, det är, det är aldrig Se, fel. Sen um, det här debatten angående att um, alla gnäller att SL-kort är så dyrt, de höjer det med några kronor hit och dit. Jag Nej. tror folk inte fattar det, typ att vi har i, å andra sidan relativt billigt om man jämför med andra länder. Kolla London till exempel i England. Ett, um, ett månadskort, nu pratar jag ju ett veckokort å andra sidan. Veckokort kostar 40 pund. Mm. Det... Ta det gånger fyra så får du se hur mycket det blir. Ja. Och Då är vi betydligt billigare. Så jag har inga problem med att betala för jag hatar plankar som åker in bakom mig. Ja, men det, där har man ju så många zoner i London också så jag tror att 40 pund vet jag inte om det täcker hela stolån. Det täcker, jag, eller? Det täcker hela stolån och andra gör det, sidan. Det, Okej, okay, det gör det. Okay. Så mm. det, det är lite skillnad mot här, för vi har inte så många... Nu har vi och zonerna zoner också. Nu kör vi bara ett, ett alla. Ja, alla. Ett, den här höjningen var ju dessutom marginell, så den innefattade nog egentligen bara inflations... <går> eh, peng, att ja, pengarna blir mindre värda. Ja, liksom. Varje år som går så är det inflation, som man får ta i beräkningen. Mm. Det är alltid i form av mat, hyra, allting blir dyrare. Men lönerna går ju också upp, får man ju tänka på. Ja, nej, 40 kronor till i månaden. Kanske att min brim. lön, och din lön går upp lika snabbt som vi hade hoppats, med, men <går> förr eller senare. Nej. Det känns som att just nu så får man ta ut andra saker, bättre förmåner eller liknande. Vilket, ja, vi båda jobbar jobba i ett väldigt förmånligt utifrån många andras vardag, skulle jag nog påstå. Pengar är inte allt, jag Nej. värdesätter tid och frihet, det gör jag. Ja. Bara så länge jag klar klarar mig, jag kan betala mina räkningar och dricka den här goda ölen och få åka bort och resa så jag är jag nöjd. Och, eh, massa åk nu men ja har det är betydligt bättre nu än när jag var kösa. Ja och det, framförallt så var det mycket bättre nu än för tio år sedan när du startade skivbolaget. Ja jag har mer skatter också jag måste betala. <laughs> ja ja ja. ja. För att bättre skatteplanering bara. Sen dess så har ju, jag, jag tänkte på här att det är galor. Ja galor. Januari och februari. Det, det, det är väl väldigt mycket Galer. Inom kulturbranschen framförallt Ja, det är väl hela februari mer eller mindre. Ja, jag, jag var ju på Peter Guld nu och nu i Patilles kommun utanför Göteborg. Det var ganska intressant att se den här nya arenan. Fattar inte varför de flyttade dit men jag har hört rykten att eftersom Patille kommun har en ny arena så bjöd de i princip lokalen till Peter Gull. De sparade in en massa pengar. Lite grann som fri marknadsföring för att all bransch inom musik är i princip där så de vill liksom få ut sitt goda rykte och framförallt arena. Men jag tyckte att i sig var jävligt kluddig och rörig. Men det kan ju vara för att det var dåligt skyltat för att ta sig hit på vissa ställen. Ja, precis. Men var det något kul som hände på galan? Um, jag tror de har fått kritik för några år sedan att det var bara massa hiphop. Och nu har de liksom spajsat upp det rejält med allt ifrån uh, uh, Veronica Maggio kör en uh, låt ihop med uh, och nu har jag redan glömt fan han körde en låt med någon annan artist. Till att vi hade Rain, en liten tjej som kör EBM. Precis. Vilket ja, var ja, men... ett skräll kanske på, eller det var lite skräll på galningen så för jag visste inte ens vad det var. Men att det finns en sån artist som kommer från ingenstans och kör den sorts musik. För folk som inte vet vad EBM står för så är det Electric Body Music. Ja. Väldigt eh, hårda trummor och synt och Inga, knappt några gitarrer i princip. Jag tror inte, jag satt och strökollade strö lite på det på tv. Men jag tror jag missade just den biten. Så henne har jag inte riktigt koll på. Men var det... Var det låter det, väldigt tyst. Det är kanske. väldigt tyst. Jag tror inte det går hem här i stugorna hos den vanliga Petri 3 <laughs> och fans Men, men i Tyskland one, kan one, I one, I one, one, Ja, one, det var ju ganska intressant vinnare på rock också. Vilka var det som var nu igen? Påminn mig. Uh, dark Funeral. Ja, det var jävligt otippat. Uh. För konkurrensen var rätt hård här för mig. Och Det märks att kanske just det sånt där band, för det är så jag på tv, att de är inte så vana att priser. Deras tal äh, lämnar väl lite annat Det var väldigt sparsamt. <här> ja. Tack satan. Nej, det sa de inte, <här> men äh, det var väldigt äh, sparsamt. Och äh, mig veterligen, jag, jag tror inte jag har hört någon Darkfiol eller på Petri. Har, har du hört det sen efter eller innan? Mm, nej, det är det. för att det, är det som är udda med Petri Guld. är ju just att, ja förvisso det är ju, Eh, p 3 lyssnare som, som tar fram vinnarna i, i varje kategori sådär. Men, men just eh, Sveriges Radio i stort spelar ju lite, mycket bredare musik. Eh, men å andra sidan, det är också mycket artister som man aldrig hör någon annanstans. Eh, vilket är bra, de, de, det finns en arena för att komma fram via radio även om du inte har skrivit en jättestor hit. För, som spelas på Rix FM och alla andra kommersiella eh, radiokanaler. Alltså, radio har så stor makt idag. Det är helt sjukt. Man tänker inte på det. Men, men har de det fortfarande? Man, jo, det har de. Dels tänkte jag på Sveriges Radio som är statligt ägt, men också de här Power, riks FM, luna Fabriter och Alla de här stora hitlåtarna som folk känner till, det är folk som sitter och lyssnar på radio och därefter går på spelen Så att hade inte det funnits så det hade varit i princip Spotify, men Spotify var också en ganska stor reach. Men jag tror det går i hand i alla fall, liksom. Breaka en jättestor artist med hits. Att Man måste ha bägge de här portalerna. Ja, det, det, jag, jag tror att även att Spotify och andra streamingtjänster alltid utvecklar sitt sätt att ta reda på vad varje användare vill lyssna på för musik. Men det finns fortfarande ett stort segment av att det går inte att få in all musik den vägen. Men om någon annan som har ett bättre tyckande på någon radiokanal eh, så kan de ju alltid pusha fram det den vägen. Eh, även om det skulle kännas lite otippat. Nej, men rocken på Peter är ju nästan obefintligt. Det är till och med så att eh, Peter Rock har försvunnit och ersattes med tisdagsprogram med något liknande men det har blivit mindre och mindre. Vilket är jävligt tråkigt för att det som kvarstår är då Bandit och eh, Bandit i sig är ju väldigt begränsat när utbudet av ny musik. De kör väldigt safe. Ja, det är, det är hela tiden till det där med att vem är de ska prisa? Lyssnarna eller de som betalar eh, reklam för, eh, för, ja, för sin reklam i radion? Ja, liksom. radio det är ju väldigt såhär, eller kommersiell radio är ju beroende av pengar såklart för att fortsätta. Ja, det är deras levebröd byggs ju på reklam så att så är det ju. Ja, det är lite speciellt. Men hur som helst, Göteborg, där har inte jag inte varit på flera år och jag Lyckades inkvartera på ett hotell, Hotel Royal. Och det var lite intressant för att jag läste broschyren efteråt. Visste inte var jag hamnade. Jag sa till min kollega att jag ska bo på Hotel Royal. Det är landets äldsta hotell. Och utan tvekan Göteborgs äldsta sedan 1852. Fan, då tänkte jag fan vad coolt, jävligt bra säljnippoint. Men inredningen har ju tagit mig fan inte <skratt> <skratt> Så att det är så jävla bra säljnippoint egentligen. Och sen står det här längst ner i e broschyren. Visste ni att vår görs av färska ägg direkt levererade från en gård i Jörlanda utanför Göteborg? Jag vet inte, fan inte ens var Partille ligger, jag trodde det var i Norrland jag skulle åka dit. Ja, oh, de flyttar skiten till Norrland. Men det är så att de liksom marknadsför hotellet och de har egenproducerade lokala ägg. Ja, det skiter jag fullständigt i om jag ska vara ärlig. Men, men. Det var lite kul var det i alla fall. Jag garvade lite grann, läste det. Det var okej okay service och relativt billigt hotell och... jag vi skulle bara sova där så att... Det gjorde inte så himla mycket. Men jag gillar Göteborg. Jag gillar den här... Goda göteborgare. Ja. Henna! Henna! Av allt vad nu säger där borta. Skitkonstiga direkt. Jag tror... Å andra de inte piss vad jag, <laughs> Nej, säger jag, det jag tänkte ju säga, vad tror du de tycker om det? skånska? väntar lite West Coast, East Coast, Göteborg versus Stockholm och så är Skåne, långt där nere. Ja, men du har ju South Coast också, där ja. du kommer ifrån. Ja, men det var lite kul. Men i februari så kommer ju manifestskalan Ja, berätta lite mer om den. Den är lite mer okänd för mig. man är ju eh, Sveriges oberoende musiker som står bakom och det är för att lyfta fram ett alternativt eh, brett utbud. Eh, utöver Grammyskalan som kör eh, det mest kommersiella kanske. Mm. Så då kan man ju eh, lyssna på och se folk som tar med priser från jävla massa kategorier som å andra sidan inte finns med på Grammyskalan, Men också såhär, årets eh, EBM-låt kanske? Ja, precis. En uh, väldigt smal kategori. Jag tror det bara finns ett bolag som fokuserar på den genren. Men å andra är det artisten som vinner, inte själva bolaget. Nej, precis. Men det, det, det är på Nalen och jag ska nog dit. Jag har inga nomineringar tyvärr. Vilket, när, har den varit när, när vi har släppt det här avsnittet? Eller vilket uh, jag, det är? Tror, jag är osäker för jag vet inte när vi släpper det här avsnittet eller. <här> nej men vi släpper den första veckan in i februari. Uh, då har nog inte manifestgalan varit, nej. nej det är lite senare. Nej, ska har heller inte varit då vad jag vet. Nej, den kommer väl lite senare tror jag. Det är lite dåligt påläst där. känner jag vilka, <här> vilka datum det är. Men ja, Vi får återkomma. Klass, det är lite som en klassfest. Ja, det är väl lite bransch, träffa varandra, både skivbolag men även artister. Vuxna människor beter sig som de har 15 år, När första gången de tar alkohol, dricker, dyker bira. är så i Sverige man får fri sprit. Jantelagen hägrar. Folk dansar som de var påverkar vilket å andra sidan jag tror vissa är. Ni hörde direkt från källan. Nej, men, så det, det är lite galor, lite kul. Och under tiden eller mellan allting så försöker jag koppla av bara så mycket som möjligt och inte bara jobba ihjäl mig. Jag lägger mig rätt sent, typ ja. två, tre på nätterna. Men så börjar jag jobba 12 till och så. Ja. Mycket kvällsaktiviteter i form av spelning som sagt. Men eh, bortsett från galor så, så är det när vi släpper avsnittet, så är det ju en showcase-festival. Det är ju lite för att ta fram det här, som manifestfestivalen är bra att ta fram. Lite mer udda musik. Tänker på Where right? Is The Music? music, precis. Eh, I Norrköping går jag om stapeln där 2-4 februari. Eh, vi missar ju det för vi är på kryssningen i USA. Men, eh, jag har ju två till som spelar. co -orded. Ett eh, känt gammalt band. Rock, ja, det är kul att rockmusik. de ska vara med på en showcase-festival ändå. Ja, det är inte så mycket showcase men det var jag som fixade ja. Jag, jag tyckte det var en bra grej för att de har sätta en platta på tre och Nu jävlar ska vi ut och visa vad ni går för. Ny mm. musik också. Det är en lite längre plan. Vi kommer släppa en ny singel innan dess. Mm. En av deras så kallade headline är ju samma artist som var med på P3 Guld. Också. Den här Hurula, eller vad han heter. Hurula, mm. ja, ja, det stämmer. Sen har jag en debutantakt från Gävle, Apocalypse Orchestra. Det är medieval folk-do-metal. Eh, jag kallar det klostermusik. Klostermusik med lite elgitarrer. Ja, förvånansvärt väldigt bra. Checka in det för deras scenframträdande är out of the world faktiskt. Det är, det är väldigt mycket stämningsmusik över det hela. Liksom. Det är väldigt mycket feeling. Om någon har sagt till mig för 17 år sedan när jag startade Skibla att jag ska jobba med klostermusik så hade, folk, hade jag bara skrattat i princip. Men Bra. nu är vi här och nej, verkligheten är en realitet. Ja. Ja, det, är, det är inga upptämpelåtar direkt, det kan man säga. Nej. Men det är väldigt fint. Det är väldigt fint, så mm. har ni möjlighet och tid och till Norrköping och kolla in. Det är inte så många rockband i år men... Kolla in, kolla in lite YouTube-klipp som finns på nätet också för där har de även spelat in med symfoniorkester i en kyrka bland annat. Ja, jävligt. men det är väldigt mm. atmosfärisk musik och det händer rätt mycket med skådisar på, på scenen och projekter från 1600-1700-talets eh, Sverige. Mm. Ja, det är coolt. Men du, har du eh, kollat lite Netflix under tiden? Under tiden som under... vi inte jobbar och har oss? Nej, det är inte så mycket som jag har hunnit kolla på, på, på Netflix den här senaste veckan. Vi pratade ju en hel del om det i förra avsnittet och då namedroppade vi lite serier som vi tyckte var bra under förra året. Men jag väntar ju fortfarande på att vissa serier ska komma igång igen men inte förrän typ i, i uh, mars tror jag Bland annat uh, The Americans ska sätta fart. Bland annat liksom. Så du har en dvala fram till mars? Ja, jag, jag scoutar lite andra saker. Man har väl som sagt var, försökt att titta igenom lite på den här norska serien Skam. Det är inte Netflix dock, men det är SVT Play. Ja, den, den har jag undvikit, fast folk hajpar upp den som fan. Ja, jag vill mest bara se vad det handlar om. För Jag tänkte att antingen kan man tycka att det är helt okej okay, eller så är det liksom. men är du <går> är du rätt målgrupp? Nej. 40 bast, kollar på varför jag tjejer jag gjorde det var... i högstadiet. Ja, nej, det känns ju jävligt filthy. Skamligt, skamligt. Men, skamligt. men, men faktum var att det var en del jämnåriga, både killkompisar och tjejkompisar som hade kollat på det. Så jag ville bara, men jag ger några avsnitt bara för att se vad det är. Så man fattar konceptet. liksom. Eh, nej men det, är, alltså det, är, det är bra kvalitet, det är bra gjort. Sen behöver inte det säga att man tycker att det passar en själv. Är det några bitar? Fortsätter du följa då? Nja, jag får se. Det, det är möjligt att man kanske kollar på något avsnitt här och där. Det känns som Slötittande? Ja, lite. Det, de, det är väldigt oregelbundna längder på avsnittet. Det är tydligen allt mellan 19 minuter till 49 minuter. Så jag fattar inte riktigt konceptet på det. <laughs> jag äh, har äh, snöat in mig på en serie som jag har funderat på väldigt länge. På ja, Netflix. vad är det då? Det är en brittisk serie. Jag undvek det lite grann för jag tänkte fan, gillar ju inte brittiska serier på det sättet. Men den är faktiskt rätt bra. Picky Blinders heter den. Ja, vad handlar den om? Hur spelar sig i, äh, 1919 i Birmingham. Äh, gängkrig. Gängkrig? Mm. Under efterkrigstiden, känns det lite som. Då. Efter första världskriget ja. så är allting här om betting till beskyddarverksamhet och det är en familj, Peaky Blinders, som är stor i Birmingham som i sin tur ut till, till London och, och det är kaos, liksom. det, är, det är gängkrig i princip. Det finns fyra säsonger, Netflix har två. Det här är från 2013 men den är så jävla bra så jag sitter fastlistad på nätterna och kollar igenom två, tre avsnitt i stöten. Så jag är väl på säsong två nu. Ser fram emot trean och fyran. Men om du ska se trean och fyran, var, kan du se det på Netflix också? Eller du sa att det bara fanns två där? Nej, men jag får väl försöka se var källan kommer ifrån. Jag, jag tror inte det är Netflix som äger content utan de har köpt in det så någon annan kan kanske sitter med rätt enkelt. kan vara en HBO-produktion. Jag inte direkt den jag bara Förbifarten så att den fanns där. Får vi göra lite efterforskningar. Ja. Ja, så är det bara du, köper köpa på iTunes om man vill se skiten. Ja. Det var ju samma sak med The Americans. Det var också två säsonger. Men jag tänkte att här kan det inte sluta. Nej. Men det fanns ytterligare en säsong och sen kom det ytterligare Nu är vi snart inne på säsong fem eller sex. Kollar du någonting på SVT Play? Ja rätt mycket faktiskt. Lite blandat. Det är såklart man är inne där och kollar mycket bara för att eh, min dotter kollar mycket på barnprogram. Mm -hmm. Det finns ju ett jätteutbud. Jag varvar var Netflix med SVT Play. Jag ja. Förra podden sa att jag skulle köpa Amazon Prime, nya streamingtjänster med eh, TVC och så. Här. För att de har väldigt bra konton, men jag har inte hunnit göra det än. Men under tiden jag kollar jag ju frekvent på SVT Play. Jag tror inte många ja. vet om det. här Docs. Jag vet att jag har pratat lite om. Och den, där finns det ju otroligt mycket sevärda dokumentärer av alla de olika slag från olika delar av världen. Det roliga med SVT Play -at är att på söndagar så uppdaterar de för kommande veckan en dokumentär som inte visas på TV än. Ah, det är så bra på söndag så har jag satt lite om 4-5 timmar, kollat igenom det, dokumenterat inifrån, utifrån och lite annat, docksgrejer som kommer på TV om en vecka. Och då fast jag för den här dokumentären, Nadrangellan jag kan inte ens uttala, men det handlar om den kalabriska maffian, vilket är den största i hela världen. Sägs i alla fall. Största och rikaste. Eh, med över 50 klaner i Italien då. Mm -hmm. Och det är beskyddarverksamhet och det, det, det är en, en domare som inte sin eh, tur försöker sätta stopp på allting och de följer som liksom allt. Jätteintressant. Ja, det är... Om man Känns vill som in alltid. i den branschen. <laughs> Kanske inte. Ja, men det kan vara kul att titta in i den så länge man slipper sitta med den själv. Jag vet inte om den är den största med hur man får fram sådana siffror. Men jag satt och jämförde med Jackus som är uppe på politikernivå. Nu är i sig det här också den kalabriska maffian men. Det är helt sjukt när man ser in på hur mycket pengar de genererar. Ja verkligen. kollat. Jag vill kolla att den senaste tiden har vi kollat på en del dokumentärer, det var bland annat jag kom inte riktigt då med om fyra svarta killar på 80-talet som blev anklagade för att ha våldtagit en kvinna. I, Central Park i New York. Ja, för det här är också återkopplat med mm. Trump för att han... Han var med där faktiskt. Han var inblandad, inte i själva våldtäkten i sig, men han köpte um, reklam i stora tidningar och, och svartmålade precis för att det, det var de som gjorde det och Och så mm. åkte de in i finkan. Men de var oskyldiga. Ja, till slut, efter många, många år. Så släpptes de på, till slut allihopa. Eh, alla släpptes inte samtidigt men... Eh, men det sjuka att, typ, att Trump bad inte om ursäkt för att eh, han ville svartlaga. Nej det var alla. ingen som bad om, om ursäkt. Fick, fick de fast Det i vem som gjorde det? Ja, för att det eh, var lite det som var som man... Eh, jag vet inte om det var för helheten eller om det var för, eh, för han som fick längst straff. För det var en kille som var lite äldre än de andra och han fick ett bra mycket högre straff för att han var över den här gränsåldern. Vad hette tv-serien nu? Eller oh, Ja, Den, he den he heter samma sak som en rubrik som fabriceras på den tiden. Någonting med äh, Rape in Central Park någonting. Ja, så pass. Uf, eh, eller The Black Day in Central Park. Någonting. någonting. Jag gillar ju Central Park. Jag, när jag är väl är i New York så är jag gör det alltid minst en dag. Bara runt och tar in atmosfären. Och sen hör man sånt här sjukt. Mm. Ja, alltså det är skit. men det var en kille. Alltså det är en sån där klassisk story egentligen. Men egentligen ska man inte berätta om man är lite, verserad. Lite spoiler. Men det handlar lite om att det var en kille som eh, var känd hos polisen som förut som våldtäktsman. Eh, som hade touchat in i den här förundersökningen. Eh, men de valde inte att gå vidare på honom, utan de var stenhårt fast eh, troende på att det var de här fyra svarta killarna. Men det blev ju faktiskt så att av olika skäl så eh, åkte den här killen fast för ett annat våldtäktsbrott. Men då valde han också, när han ändå hade åkt dit, på att erkänna att det var han som hade gjort det här i Central Park. Eh, och då jobbar man väl vidare med det och då blev till slut då de här fyra killarna frisläppta. Men det är något som inte jag förstår riktigt. den här offret i sig. Mm. Hon kommer hon kom, hon kom, hon kom inte, kom inte ihåg någonting. Hon kommer inte ihåg om det var en eller fyra killar? Nej, för hon kommer inte ihåg eh, hela den hon var händelsen var som ett svart okay, fönster liksom. Okay. Så att, eh, för, för hon, ja, det tog, hon, jag tror hon låg i koma i flera dagar liksom. Nej, för fan det där vill inte jag kolla på. Det känns Nej. inte direkt upplyftande faktiskt. Nej, man men, ser inte så mycket, om, man ser mer om det rättsliga än om själva händelsen i sig. Det känns som att det är mer crime-dokumentärer som är uppe i luften. Framförallt när man lyssnar på Sveriges Radio så är det så här Veckans brott som har sjukt mycket lyssnare. Ja, det finns en Sverige det, det. Den har ju till och med gått ut som en, jag vet inte om det är Sveriges Radio, men det finns en, en speciell podcast. Mm. Eh, om just eh, typ Veckans brott eh, där de går väldigt djupt ner i, i, i en rättsprocess eller i ett, i ett mål så att säga. Utöver musik så är Sverige väldigt känt för att ha bra kriminaler i form av böcker. Böcker och film. liksom. Böcker och film, vi är väldigt stora inom den här genren. Ja. Till och med ja, men... så folk utanför Sverige bara kollar till här och gå på vandringsturer när det gäller Lisbeth Salander-vändan eh, på Yeah, the girl with the dragon tattoo. Det ja, är faktiskt så att... Uh, Millennium-trilogin. Den mm. uh, engelska versionen av den... Eller var det engelsk eller amerikansk som gjordes på den? Um, jag tror det var två olika versioner. Amerikanska eller det var, amerikansk Men just uh, den amerikanska versionen den spelades till och med in i uh, mina gamla neighborhoods tror det var David Fincher som gjorde filmen. Så var det. Nej men det är många. Den trilogin, du har ju Beck. Massor med olika sådana där. Och sen dessutom då den här bron, den här SVT-produktionen. Jonas, har du hört någon ny musik? på Du som är, jobbar för Rockbladet i får ju musik i oändliga former. Ja. På alla håll och kanter Ja, verkligen. Eh, lyssnat lite på en kommande gäst. Jaså? Ja. Får vi spoila vem det är? Eller? Mm. Danko Jones. Danko Jones nya skiva? Ja, precis. När släpps den? Den släpps i mars. Jag kommer inte ihåg exakt datum i huvudet nu. Men... Så du är de få privilegierade här i Sverige som får lyssna på den här Danko Jones-skivan? Ja, det är tydligen, men det var ju för att vi ska ha någon som gäst i programmet. Så jag tror det var lite därför. Annars hade man fått vänta till de här sista 14 dagarna som det oftast är. Vad tyckte du? Är det samma hederliga rock'n'roll? Ja, alltså, alltså om det är den första skivan man hör med Danko Jones så, alltså det, han gör bra musik. Sen kan man så här, det är ändå åttonde eller nionde skivan han gör. Och, och han har ju hållit på i 20 år. Eh, så det, det, han har ju sitt sound. Eh, så det genomsyrar väldigt mycket den här skivan också. Men det är ju fortfarande bra låtar. Du mm -hmm. får checka in det då i alla fall. Ja. Jag har eh, löser på jättemycket Spassanza, Ett svenskt band, ett rockband. Men det har ju med jobbsyfte eh, jag. Vi har precis, också en spoiler här, vi har precis signat Spassanza. Så vi släpper en ny skiva i år och um, det här bandet är ju Otroligt väldigt stort i Finland. Mm. Alltså det finns inte så många band som är den nivån. Det är ju Inflames och Spasansa. Och det har lite om med att de har fått en radiouppbackning. Varför knyta säcken på radion? Hur, <laughs> hur inflytelserika de är. Men då har finnarna anammat Spasansa så de är större i Finland än i Sverige. Det är ju det är kul. Ja, men förra året så var de ju varje helg i Finland och spelade i princip. Mm. Ja men det är kul, det är kul. Sommaren då? Ja. Min uh, ja, jag... musik? Uh, på Spotify däremot har jag uh, hittat en artist som jag vill lyfta fram lite grann. Frank Carter and the Rattlesnakes. Det här är före sången i Gallows med hans nya skiva Modern Run. Det är, uh, fan det är svårt att beskriva. Det är brittisk uh, punk, rock med influenser av Arctic Monkeys. Mm -hmm. Förbannat bra. Inte så mycket skrik, men vissa låtar är, ja, är ju... Jag tror det är typ nästan arenaband i England numera. Mm. Så pass. Det mm. har gått väldigt fort. Han har haft tre band innan men den plattan jag har jag sönderlyssnat nu i en vecka, Sedan den mm. släpptes. Mm. Så det är för tillfället det är som roterar flitigast på min Spotify. Precis, det har ju via eh, Rockbladet, vi har ju ett, under flera år haft ett ganska nära samarbete med eh, en, av era, en av våra tidigare gäster från förra året, mm -hmm. Smash Into Pieces. Ja, ja. De släpper ju en ny platta här den 27 januari. Eh, och det är ju verkligen en, en utmanande platta för både deras nuvarande fans. Liksom och, eh, för att det är en eh, De har vissa låtar som går helt enligt deras vanliga mall. Sitt vanliga sound, men sen så är de lite mer som Sonic Syndicates skivor. Det går lite mer åt det poppiga hållet. Ja och sen Amarante också. Jag har märkt lite grann den genren. Jag tror det kommer att bli mer och mer en ny genrer som kommer att utveckla sig. Där Sverige är lite längre fram. Just de här tre banden vi nämner. Mm. Det här fusion mellan metal, arena och, och elektro Ja precis. Ja, men det Framförallt det är electro ja. till viss del synt då. Mm. Ja absolut. Så de ska ju tillsammans, de var ju tillsammans med Amrent och Sonic Syndicate på Europa-turné här i slutet på förra året i oktober-november. De ska ju, ut med Amrent på en USA-turné i samband med också. Och vända så har de Sonic Syndicate, mitt med sig faktiskt. Just det, de spelar ju också, eller har spelat. Kan man kalla det elektrometal det är en jävligt cool genre. Ja, jag har ju kallat Amarant för popmetal, men jag tror att elektrometal är kanske är bättre. var redan från Inflame-tiden, va? Huh? Ja. Usch, du kommer få skit efter det här. <laughs> fan. Menar du, när, menar du när Anders Fridén började sjunga istället? För började sjunga rent, mm. helt och hållet. Det var, jag gillade det i och för sig men det var väldigt så här... Kontroversiellt. Shit. Han fick mycket skit för det. Ja, från alla håll tror jag. Fortfarande, men jag tror det gagnar dem lite att de körde på den. Det gick liksom inte att trampa i samma träsk hela tiden. Mm. Man ville utvecklas som artist. Men får är ju ett av de då, 15 banden på 70-tons av metalkryssningen mm, Det är lite udda att se dem just på, för det är ganska tung line med extrem Ja, Ja, det är nästan så att trash metal är lätt rock på den båten. Men förutom Amarant så är, Pain är väl också ett band som inte heller är Uh, ja, vråltung var det i alla fall. Jag ska lyfta fram en artist som, eh, som är lite inom det här... Eh, Elektrohållet Nej, inte elektro men lite rockigt. Ganska otippat för jag var på FKP-festen. FKP är ju eh, ett FKP i Tyskland. som var Som har alla bland annat. Mm. De hade ju en en fest för deras kunder och samarbetspartners och diverse i deras eh, lokal. Fribira och DJ och lite som en klassfest. De har ju, gör ju Håkan Hellströms sommarturné. Mm. Och eh, du berättade till mig att de har precis gått ut med Celine Dion turnén i Sverige. Ja, det är hennes stopp här i alla fall i Sverige, i Stockholm. Så det är ett krig mellan eh, eh, FKP och Live Nation som precis köpt Sweden rock Ja, Live Nation har äntligen igen fått en konkurrent. Tror äntligen? Jag. Jag är för konkurrens. Ja, för de hade, det fanns ett bolag som... Hade, namnet har flygit bort från min hjärna. Men de var ju två stycken, var framförallt där. det var ett tag också. -E Live var vad de hette va, just det. Mm. Men de försvann i alla fall från Sverige. Hur som helst på den här festen mm. då, återkopplar, så träffar jag lilla Johio. Jaha! Han är var, inte så liten längre. Var, var, var han på Sverigebesök? Han, han är månad med pappa Tom Irén, som är en... Känd kill också. Men um, Joho är väldigt trevlig. Mm. Först känner jag inte igen honom. Först jag snacka med honom. Och vi har ju en gemensam vän. Vår klippa på den här podden är ju en nära vän till Joho. Just det, ändå Så vi, sn så vi snörjer oss lite på det. Men uh, han är lika lång som mig. Lite, lite tunnare tarningar. Uh, uh, går ju väldigt bra för honom. Han är bosatt i Japan nu med att blanda lite med hans skådespelare och uh, musik. Just och försöker få tag i sitt visum nu. Jaha, är det det som... tar lite längre tid. Även om man kan japanska så har jag fått reda på att typ japaner är väldigt rasistiska mot västerlänningar. Så de vill helst inte att västerlänningar ska bosätta sig i Japan? Litegrann så. Jag tänkte så här: du kan alltid gå via Yakuza, de är ju högt uppsatt, så att om det är så bara PA och sen går hela vägen, ja men det, vill jag, det är sista utvägen. Mm. Men kul att se grabben och ja han, hade, han hade kul. Mm, det är kul. Trevlig kille. Jag hade så lite förutsatta meningar med tanke på... Men det var en annan intressant diskussion vi hade. Var att typ, för många år sedan så var han ju hetast i Sverige när det gällde det boyband liknande. och Från den här åldersgruppen 12 till 15 så hände det ganska mycket under de åren. Mm. Och eh, Jag skojar lite. Grann, då, går, går du ut på dina sociala medier och nu, så har du säkert en jävla massa fans som står utanför. Jag kommer ihåg när jag var på någon fest och du spelade som en showcase och du gick ut med en bild. Då var det verkligen så att, typ, att eh, fans, jag hashtaggade Yohio. Folk frågade “Vad är och vi går på spelning. Det var mm. massa kommentarer för att jag skrattade lite grann och så sa Yohio till mig “Ja, det var då och nu har folk gått vidare”. Hade jag gått ut på sociala medier så hade det väl ingen varit här utanför. Och, stakat mig direkt. om ja, jag har haft stalker sen innan. Och då nämnde han typ att det som är hetast nu är de här tvillingbröderna från Norge. <laughs> de här Marcus Martinus, här ja, Exakt. Det. Är det det som är det historien? Det är det senaste. Efter Johie ju kom Justin Bieber och nu Marcus och <laughs> Jag måste bara kommentera, för det här hände väldigt nyligen. Det är inte så att eh, min dotter hon är fyra år och mm. kanske inte har utvecklat några favoritartister hittills, men nu är det. Just de här Marcus och Martinus, liksom, hon kan sitta och kolla på det på tv om och om, och om igen. youtube -klipp liksom. Det är, ja, jag, Men det är märkligt att det får från Norge, två Ja, och jag, jag var ju tvungen att skicka då till den svenska PR-ansvariga på skivbolaget kommenterar just detta. Och bara, och hon, säger, hon, hon är fortfarande så förvånad. Vad det är de har som gör att det är så många som gillar dem. De har en biofilm som kommit ut. Alltså, nu tror jag att det har hänt ganska mycket i Norge under en längre tid men helt plötsligt, precis som skam, det kom från ingenstans. Pang! Norgefeber. Mm. Inom loppet av några veckor så visste alla vilka det var i Sverige. Mm. Ja. Jag var okej, okay, det här var ju lite intressant. Ja, för jag menar visst. Skavlan är all ära, det kan ju vara ett fönster ut för han har ju haft både Marcus Martinus och skådespelare från Skam och så vidare. Men det kan inte bara vara det som påverkar, det måste ju vara allting som händer på sociala medier. Norge är det nya svarta, det känns som att det kommer en våg och väg Ja, det är ju kul att de kan lyckas på popsvängen. Menar, de har ju varit stora inom black metal-scenen länge. Det är synd att det är så jävla dyrt i Norge. Jag så jag ju jättegärna åkt dit flera gånger. för att Jag gillar naturen och alla bergen. Och framförallt musiken är inom metal är extremt. Mm. Det är, det är så många svenskar som åker dit och jobbar för att tjäna mer pengar. Ja, köpa en öl, en lokal öl för 150 norska, fan jag väger Jag tror det var dyrt här redan som det var. Det var löjligt. <laughs> ja, då snackar vi inte Skräxen ens nån... köpa en snis och en pizza 150 spänn. Fan. Nej det var till och med 200 kronor var det. Ja, det är väl En Big Mac men meny det kostar väl typ 200 spänn. Jag kommer att svälta i Norge med det ja, Det det är så jävla dyrt. Det kanske å sidan, Nykterist. Och jobbar man inom... Alltså det är många som åker dit och jobbar igenom byggsvängen, restaurangsvängen, sjukvården. Sjuksköterska, rensa fisk. Och de, de tjänar ju mycket mer pengar men då är de ju oftast där, de jobbar och sen så åker de hem på helgen. Framförallt är det en massa göteborgare som åker över och jobbar. Och jag har ju en vän som är där titt som Hon är där typ några veckor och sen är hon ledig några veckor därefter. Och det är jättebra för henne. Mm. Och så tjänar hon en bra med flis också. Ja. Gillar man det levnadssättet, ja men det tar ju liksom bara Tre och en halv timme med tåg från Göteborg till Norge. Ja, det, det kan är stämma. säkert. Det kan inte ta så mycket längre tid. Eller buss till och med. Ja. ja, det finns säkert både och. Ja, alltså, det är intressant. Väldigt. Precis. Ja, men det här, idag har vi pratat om... Jag tyckte det var inte spretigt förra gången. Vi hade väldigt mycket att prata om. Ännu olika spretigare men. nu, eller hur? Nu har vi pratat om ännu mer. Vi har återkopplat lite till förra avsnittet. Ja, men det här så, utan, är nu. våra liv. Ja, det, här var det blir inte mer privat än så här förutom om man går in på djupet. Och vi är ju trots allt musiknördar. Vi, vi kommer dit, vi kommer jag dit. Jag kan säga så här att lite spoilers, är typ att de kommande intervjuerna som vi har, Karolina av Ugglas. Ja, hon kommer här under februari-mars. Danke Jones spelas in idag. Det ska bli intressant att träffa vår kanadensiska vän. Och sen har vi lite mer överraskningar framöver men eh, fortsätt lyssna framförallt när Jonas och jag pratar på våra intimaste samtal. Där eh, kläcker vi lite eh, spoilers Precis. och hemligheter för kommande vi, grejer. Vi finns ju på uh, våran hemsida rockdudes.se. Alla sociala medier som Facebook, Instagram och Twitter och Youtube. Och nu numera på Spotify. Ja. Sök på Rockdus-podden Och ska du gå in och söka på oss på Spotify så är det enklast att söka på rockdudes.se för att där har du alla listor till alla programmen och alla avsnitten finns där också. Så uh, in där och stöd oss och följ oss och skriv kommentarer och allt. Och med det avslutar jag Rock on! Rock dudes! Tack så mycket för att du har lyssnat på Rock Dudes 39. Där Vi har pratat lite om galor, vi har pratat lite om serier eh, och lite radio. Och sen eh, så snackade vi lite om vad som händer i Japan. Eh, ja, jag tycker själv det har varit väldigt eh, roligt att diskutera just om dessa ämnen. Vi vill tacka vår sponsor, 70-Tons of Metal. Vi är som sagt var på kryssning när det här avsnittet har släppts och det är nog så fantastiskt roligt som det låter. Vad kan man få när man är på en 70 000 tons kryssare ute på Karibiska havet? Ja, det kan inte bli så mycket bättre. Hård metal, rock'n'roll och bash All information om vad som finns på den båten hittar du såklart på 70tons.com. Gingen har spelats in av Peter Månsson Jonas Hermansson och Mia Colhart. Programmet spelades in av Jonas Löv och har redigerats av Endigo. Följ oss på sociala medier, eh, Facebook, Twitter, Instagram och Youtube. Sök på Rockbildspodden. Gå gärna in och skriv in en kommentar om vad du tycker om just detta avsnitt eller vad du tycker om vår podcast. På Facebook kan du gärna recensera vad du tycker om vår podcast. Skriv några ord där, och sen så. Om vi fortsätter här framöver och ha mer gäster så, så gå gärna in och tipsa oss vilken artist du vill ha med i programmet. Vi vill tacka så mycket för att ni har lyssnat på oss och fram till Rockdudes 40 släpps inom några veckor så säger vi bara Rock on!